بي اف 4 تي بسم طالت اي اندر غرس فنخون ان اي اللي كم اي بلس اورتون اكس مينس اكس بيتل 4 سوات فنخون ان فور ماكسيمي واردت 100 وي ويت ات ماكسيمي واردت ترفر ات دن وي هار نيجاتيف اي اكس بيتل 4 سو وي هار ماكسيمي واردت سا غراف ان سر سار سو ليتا لسا اوكي من بد بد بي maximi värdet betyder att vi har i är lika med 100. Vad vet vi här också? Där är 100. Så har vi 100 så. Och x kan vi lösa egentligen genom att vi vet att x hittar vi genom att lösa symmetrilinjen. Så om jag ska säga först nu då, ska jag göra först att y är lika med 0. Den ska jag göra först. Så har jag 0 är lika med a plus 18 x minus x upphöjt till 2. För att sätta in dem i PQ-form så har jag multiplicerat med negativ 1. Så har jag 0 är lika med. Gör jag ordning x upphöjt till 2, det blir positiv minus 18 x minus a. Den som intresserar oss är den här delen. Den där delen är vår pi, negativ 18, dividerat med 2, som är 9, positiv 9. Det betyder min symmetrilinje är x är lika med 9. Så min x här, x-koordinat här är 9. Så om jag har 9 redan, 2, n och x och y-koordinat, så kan jag leta efter a redan. Så y är 100, a vet inte jag. 18 multiplicerar med x som är 9. Det här med 9 på till 2. Så har vi 100. A. 18, 180 minus 9. 171. Ska titta på min miniräknare om jag har gjort rätt. 18. 18 multiplicerar med 9. 162. Just det, 180 minus 18 naturligtvis, inte 9. Okej, okay, 162. 162 där. Minus 81. Så har vi 100. Är lika med a. Blir det 3. Minus där då. 14, 4, 243. Ja, där har vi båda leven. 243. 243. Så A skulle vara 343. Och jag vet inte vad jag tänker ibland. Därför att den här är inte 243. Jag måste ta bort dessa. Därför att den här är inte negativ. Så 100, 162 minus 81. 162 minus 81. Och det är 81, positiv 81. Så har vi positiv 81. Minus 81 där istället. Så den här, eller den där, tar jag bort. Så det här är jag med. 81. Så den här blir 0. Vad blir den då? 19. Ja, 19.